Foto Petter Arvidsson, bildbyrån. Den serbiska anfallaren Nikola Djurgic är nära en flytt till Hammarby, enligt Fotbollskanalen. I slutet på januari bröt Nikola Djurgic, 31, sitt kontrakt med danska klubben Randers och är fortfarande utan ny klubb. Det har tidigare ryktats om att Hammarby IF är ute efter den serbiska anfallaren, men sportchefen Jesper Jansson har betonat att klubben inte har resurser för en sådan värvningen. Nu skriver Fotbollskanalen att Djurgic trots allt är nära en övergång till Hammarby. Enligt sajten väntas affären gå i lås inom kort. Inga kommentarer, säger agenten Mikael Kallbäck till sajten. Djurgic har tidigare representerat Helsingborgs IF och Malmö FF. Artikeln presenteras av Klicka här för att få din exklusiva bonus. Fotbolltransfers.com. Info snabel-a fotbolltransfers.com.